Jag lår dig. Jag tog bilen ifrån dem och kör omkring med han där i bagaget när jag är ensam med den. De andra nissarna stod i vägkanten. Jag åkte ifrån dem. Vad det? Ja. De andra jag körde ifrån dem för Håke ville hem. Han vill, ja, han vill inte vara här längre. Okej. Okay. Det var ett jävla djupt hål här i marken. Ja. Jag tror att nu är vi tillbaka i fjärde dimensionen. Ja. Ja, men nu har jag tappat bort de andra, din dotter och då. Ja, nu fick jag ett mejl. De får jag säkert hot från dem också. Ja. Vad satan! Nu är vi tillbaka! Nu åker vi mellan dimensionerna igen ju! Det är lite gropigt här i marken, Marcus. Ja, det är helt normalt. Jag var för länge i den här dimensionen. Då blir det så här nu. Ja, du kan väl lägga den neråt vid en stund, ja. Håkan. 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 Ja. Tjena. Nu fick jag ett samtal med er säkert. Vad fan blir de av? Nu ringer jag. Ja, jag vill inte åka med dig, tack hej. Du kan hoppa in igen. Det är det baksätet. Ta på dig säkerhetsbältet. Vi är inte ovänns, du och jag. Nej. Nej, nu ringer du gör igen. Ja, det är Gunilla. Med mig är det. Gunilla, hjälp. Jag vet inte vad det blev av. Jag ska... Vad fan, du behöver inte låta så för mig. Ja, jag behöver gå och skita i busken. Ja. Nej, sluta, nu är du rörlig. Nu är du äcklig. Jaha. Nej, det är definitivt det är inte. Kan du sluta vara så äcklig så pratar man inte. Alltså. Ja. Ja, men det kan vi göra. Vi reser mellan dimensioner. Vi utforskar dimensioner. Jag har förutspått det här så många gånger nu. Jag visste att det fanns någonting mer i den här världen. Nej. Just det. Det är nu det händer, Gunilla. Det är nu vi blir uppkopplade. Är du redo? Ja. Är du redo för 50 dimensioner? Ja. Oh, håll i dig nu. Jag är redo med. Du ska repetera efter mig. Intergalaktiska sällskapet. Intergalaktiska sällskapet. Jag, Gunilla. Ja, Gunilla. Vill att ni tar emot mig. Vill att vi tar emot mig. Och för mig in i den femte dimensionen. Och minnar den femte dimensionen. Och sen så sjunger du. Den blomstertid nu kommer. Den blomstertid nu kommer. Till femte dimensionen. Och så repeterar. Alltihop. Jag kommer inte ihåg vad du sa.
Men om allting funkar så om du gjorde ritualen rätt skulle vi vara tillbaka på vägen ju. Är vi inte framme snart? Ja, nu är vi snart framme. Nu börjar vi... Vi är snart framme i femte dimensionen. Det är bara håll i dig nu. Har du säkerhetsbälte? Ja. Oh, då borde vi snart vara framme i femte dimensionen. Om allt går som det ska ju. Det borde inte vara några konstigheter. Just det. Och så där går en dimensionsresa till ju. Ja, vad satan! Gunilla! Kom igen nu! Ja. Yeah. Nu är vi i femte dimensionen! Är vi? Vad fan, vi glömde bilen i fjärde. Nej, den står här ju. Vadå? Här! Ja, där var den, just. Lyssna nu på mig. Ja. Yeah. Det är ingen som kommer tro dig. Du kan få köra om du vill. Ja, jag kan köra. Jag lämnar mitt förtroende till dig nu. För mig, man, jag måste berätta för dig hur det här funkar nu. Ja. Yeah. För där ingenting kommer vara så likt, nej. Nej, var är vi nu någonstans? Vi är... Femte dimensionen är en exakt spegelbild av fjärde dimensionen. Ja, men alla mina kompisar, är de kvar i fjärde? Nej, de är här i femte också. Men vad är det skillnaden? Skillnaden är att du har vaknat upp till ett större medvetande. Ja, vad är jag medveten om? Att du är i femte dimensionen. Och ditt uppdrag är att få andra människor över till femte dimensionen. Så människans... Det här låter som en jävla sekt. Alltså. Nej, det är inte någon sekt. Det är inte någon sekt. Det här är verkligt. Du såg ju själv vad du upplevde ju. Ja, jag gjorde det. Och det var i maskhålet. Alltså maskhålet. Ja. Ja. Portalen är till femte dimensionen. Ja. Ja. Så det som händer nu. Ja. Att du måste förklara för alla att du att ni är i femte dimensionen. Ja. Ja. Ja, det ska jag göra. Ja. Och de kommer inte tro på dig. De kommer ha skitsvårt. Ja. Men du vet ju nu. Ska jag skriva det på Twitter? Nej. Då kommer folk tycka du är dum i huvudet. Hela min familj har vänt med ryggen efter det här. Ja, men det där var ju häftigt. Det är inte många som upplever det där. Just det. Det är inte många som är över det. Gör Nej. Dimensionsresor. Nej. På en måndag kväll. Du och jag. Ja. Yeah. Nu måste vi hjälpa så att hålla ihop ju. Ja, det måste vi minsann göra. Och det finns uppdrag här att göra. Ja. Yeah. Det är flera personer som har kommit hit ju. Och det är personer som har dött i fjärde dimensionen. Nej. Som springer runt här i femte. Och inte dött där. Är det? Oj. Oj, jag behöver hjälp att hitta rätt på några sådana. Ja, vem det är? Ergot Grossman. Ja. Han springer runt här i femte någonstans. Ja, det är min favoritkår. Då måste du hjälpa mig att locka fram han. Ja, det ska jag göra. Just det. Ja. Ska jag skjuts tillbaka till? Ja, den där kvinnan, hon vill ha tillbaka sin bil. Men då... Ja. Då vill jag fan åka, då kommer jag åka till min bil nu. Ja, men var är de någonstans? Jag vet inte var vi lämnar av dem. Jag vet inte heller. Nej, de kan inte stå och diket kommer iväg privat. Just det, men då åker vi bort det. Ja. Men det gör vi. Nu ringer de, nu måste vi åka dit. Oh. Ja, hallå.
Ja, vi är på väg. Jag Dabnor, tack som fan för dina 5 giftade subs. Din sjuka jäkel alltså. Tack som fan för din support. Nej, det var jag var där. Tack som fan, vän. Det är bara vi som får vara där. Ja. Ja, ni promenerar. Vi kommer och hämtar upp och jag och Håkan är kompisar. Ja. Vi har något gemensamt. Ja, vi har... Ja, varför det? Har ni bara det kuk eller? Nej. Nej, jag tänkte för att du pratade så jävla gott om det innan. Ja. Ja. Vad fan är de nu? Var är ni nu? Ja, men du sa ju att det går till Knivsta. Ja, de är på väg till Knivsta. Nej. De går längs vägen. Ja. Hallå? Ja, du är kvar, det är jag också. Hallå? Ja, det kommer ingen vägbyrån på torren, va? Nej. Ja, vi kommer nu. Jag ser inte dig, men vi kommer nu. Hej. Jag ser dig, hej. Hallå, Håkan! Hej! Hur mår du? Jag mår skitbra. Men det är bra. Ljuger du, Håkan? Jag mår bättre nu. Ja, men det är bra. Jaha, jag hörde att ni var i 5:e dimensionen. Berätta lite mer om det. Ja, nej, vi gjorde en dimensionsresa. Jag förde över Gunilla till... Jag förde över Gunilla till 5:e dimensionen. Vad för dimension? 5:e dimensionen. DMD eller? Ja, 5D. Ja, 5:e dimensionen. Det var jävligt coolt. Man behöver ingen 3D-glasögon på sig heller. Har den pipat till eller? Nej, det var inte någon pip. Det var ju... Det här var sanning. Det hände oss då. Det är 4 ögon som har varit med under detta. Ja. Just det. Jajamän. Så nu kan jag intyga om det. Ja, det var en riktig upplevelse. Det var som att åka till Skara Sommarland. Ja. Klara Ingelsson är också 5:e dimensionen. Men hon är inte övertygad än. Jag behöver hjälp med dig. Jaså. Men med det då? Kanske kan övertyga henne. Ja, Klara Ingelsson. Hon är... Det är min... Kusin står inte. Det är som efternamn. Ja, okej. Hon fattar inte att hon är över 5:e. Jag ska man försöka få in det i hennes huvud? Vad säger du? Ja, hur ska man få in det i hennes huvud då? Nej, hon behöver nog göra samma resa som jag och Gunilla nyss gjorde. Ja, tjangarnen. Kanske var såna resor vi gjorde. Nej, vi tog ett maskhål. Maskhål? Ja. Okej. Vet farsan att ni är tillbaka? På väg tillbaka eller? Vi skulle skjutsa er hit, jag skulle åka till min bil. Nä. Vem fan är din pappa? Carl. Ja, Colt. Carl Flink. Jag går av här, ja. Men du, här är min son, Surman. Jag ska ligga på... Köra tillbaka dig till din bil, eller? Vad fan säger du? Vem är din son? Surman. Vänta, va? Har du son? Ja, det har jag. Men han ligger vid dinosaurierna vid Antarktis nere i frysen. Vid dinosaurierna? Mm. Nu gör han. Jag stötte på honom förra veckan, ja. Mm. Vad har han gjort med min bil? Vad säger du? Dörren är ju borta. Ja, den är kvar i 4:e dimensionen. Ja, vad har du gjort med... Vad har du gjort med hennes bil? Ja, vi fick inte med oss allting mellan dimensionerna. Ja, men du fixar det, Håkan. Darling, jag lägger mig här, ja. Jaha. Ja, okej. Jag har svimmeln. Ja, det går inte. Ska du gå och lägga dig? Ja. Jaha, sov gott då. Jag sätter på dig så vad jag kommer tillbaka. Vad ironisk du låt. Va? Mejla det sista. Jag lägger mig där och sen låter jag väldigt oskyldig. Och så får du göra vad du vill med mig, okej? Okay? Ja, men jag kommer sätta på dig sen. Mm. Fan, vad tråkigt, Håkan. Hörde du det? Ja. Mm. Va? Alltså, vad är det för jävla... Du, Håkan? Om du slarvar bort mitt förhållande med det här, så kommer jag ta alla
som är kopplade till Q-Park. Och får dem till att dra ett sektmord på sig själv, okej? Okay? Sektmord! Så du ser till att mitt fruntimme kommer hem ikväll, okej? Okay? Ja, jag löser det. Bra, Håkan. Vad har vi lärt oss idag? Vi har lärt oss att... massa saker, ja. Vadå? Ja, vi har lärt oss att man kanske ska... kolla upp lite saker innan man lappar en bil och så, ja. Ja, jag tänkte på dem då i baksätet om du kanske missade det. Ja, just det! Vi har lärt oss att... barnen... Och kommer hem, va? Barnen ska vara i äggstockarna, ja. Sitter han och hånar dig nu? Nej. Du frågar vad jag lärt mig, ja. Kim, sitter han och hånar dig? Ja, jag tror fan nu. Nej, jag sitter inte och hånar nu, Anja! Hoppa ut ur bilen. Vad är det nu? Ut ur bilen, Håkan. Vad fan är det nu? Du får lyssna på den. Ut ur bilen. Nej, jag tänker jag vill inte hoppa ut. Håkan. Ut ur bilen. Nej, varför? Jag har inte någon. Det var ju fan. Det var ju Benny här som sa det ju. Ja, Håkan, du har inga äggstockar. Hur fan ska jag veta dig? Jag brukar kunna... Det var ju du som... frågade någonting. Men... Det var ju du som sa det ju. Att de skulle vara... Nej, det var du. Så sa det. Men du sa det på sjukhus. Du, Håkan, känner du dig med dig så kan jag fixa det där. Fixa äggstockar? Mm. Ja, men jag vet någon som är jävligt duktig på tärning. Han löser sånt. Ja, hur mycket kostar det? 500 spänn. 2000. 1000. Fixa allting du kan för den här domen, okej? Okay? Ja, vi löser det. Då vi det på Kolfling sen. Ja, vi löser äggstockar. Mm. Du, darling? Mm, ja. Jag ligger vid stenen där bort i natt. Ja. Mm, jag kommer ut sen. Ja, det är bra det. Puss. Och du? Ring mig om man är väldigt osluskig, okej? Okay? Absolut. Bra det. Ja. Just det.